sista kvällen som vi satt och spelade bingolotto på. Så jag slänger in det här. Är det ström? Ja, högst upp här. Är det ström? Läskigt, mår du läskigt? Va? Kom med dig! Vad skiten? Nu. Oj! Ja, vad var det för färg då? Vart? Grön. Ja, grön. Ja, men du, vad fin. Ja? Just coming to visit. No, he wouldn't miss this. Babbas saker. Tack. Nej, babbas saker.
är borta. Kom så hjälper vi till att leta. Babbas banan är borta. Var är bananen? Ser du bananen? Det här var bananen. Nej, Dada. Dada åker och hälsar på sina vänner. Nej. Nej. Jag kan skala. Jag ska vara på. Det är bra. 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 Ja, det är då. Nej! Det har vi. Du är med på film. Och mamma. Ja. Jag vill ha det här. Okej, okay, ja, men då vet vi vad det står. Okej, okay, ja, men vad bra Jimmy, bra start. Du kommer inte få något paket nu heller. Yes, I love it. Ska vi Jimmy. We'll be chilling and having a good time. Inte så märkligt. Nej. Man måste ju vara väg. Det där finns på kameran. Det där ska jag se sen. Vad säger jag? Men vi köper inte det här jävla mumma.
Den var tom. Tom. Oh, face. Nej, men det är en typ sak med. Det var det vi menade i början. Vi hej. Du blir igen. Vi sover vi lite och sen blir. Att det knäna nyss och då var det julafton. Båten. Göm inte dig.
Idag är det juldagen och jag tänkte bara visa vad vi vann på julklappsleken som vi körde igår. Och de har vi här. Jimmy vann, får vi se. De här två. Som man kan äta soppa i. Och så vann jag med glasen. Superfina. Och den här. Vart har vi mer det vann? Den här vann du va? Lyktan. Ja. Jimmy vann den här också. Det är en sån här som går på batteri då. Som man kan tända. Vad var det mer? Jag vann ju, just det, jag vann en handduk. Men jag vann den här också. Choklad. Chokladte. Och en blå handduk, men den har jag slängt i tvätten. Men det är bara vanlig blå. Det var ingen mer va? Så det var det vi vann igår. Och nu alldeles strax så ska vi åka till min mamma och pappa och fira jul där. Med min bror och brorson och hans tjej då. Men jag kommer ju tyvärr inte filma så jättemycket där. Men lite grann i alla fall. Kanske ni får se. Snöar ute. Men det syns inte. Ja, nu ska jag bara städa upp lite här åt Bellan och sen ska vi börja rulla dit. En traktor! Ja, det är vi på själv.